titta här. Jo visst, det är Mumin trollet där. Med sammetsnos och liten svans. Det bästa troll som någonsin fanns. Det är ju Mumin. Det är ju Mumin. I Mumindalens trygga ro. I Muminhus vi ser den bo. En stor familj där var och en har sammetsnos och korta ben. Så där som Mumin. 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 Pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa pa.